All right, allihopa, välkommen till en ny video. Jävligt kul att ha er på små fucking dunder. Vi sitter i en bil på väg till Kristianstad. Riktigt King Kong, om man säger så. Jag har faktiskt aldrig varit där i mitt liv. Vi har vår kära vän Aden här, chauffören. Tjena. Jag är då i Skåne nu och har varit här i snart en vecka och kommer fortsätta vara några dagar. Jävligt kul. Jag har lagt upp mycket på Instagram och Snapchat och frågat folk vad jag ska göra här. Och då var det en konung som heter Alfred som skrev till mig att vi skulle köra go-kart. Det som är jävligt kul är att han också är en del av Nelco. Alfred är ett go-kart-proff, så idag ska vi dra till, jag tror det är, eller Anton, är det Sveriges bästa? Sveriges bästa go-kartanläggning. Och de har kört så här VM-grejer och så vidare där. Han Alfred som vi ska träffa och åka med och så vidare då, han är ju liksom en av Sveriges bästa, alltså go-kartförare. Vilket är jävligt mäktigt. Go-kart är riktigt kul och det här kommer bli fett som fan och vi kommer köra på en riktigt fet så här VM-bana. Så det är det, vi är på väg dit nu. Vi har 22 minjäter kvar, det kommer bli riktigt nice och jag förväntar mig att det blir ett bra jävla drag idag. Och där säger jag, kan ju säga så här, att jag kommer kinga över dig då. Du kommer aldrig vinna med mig. Tror inte någonstans på den här skiten. Glöm inte att lämna like på den här videon, prenumerera på kanalen om du inte redan har gjort det. Då kör vi igång. Som ring, Kristianstad Kartingklubb, och ska lära Samuel och grabbarna att köra lite go-kart. Jag själv, Alfred Nilsson, har tävlat i go-kart i cirka 10 år, både på nationell och internationell nivå, och har 2 SM-guld, ett stort mästerskapssilver också utomlands. Så ska vi se vad jag kan tillföra till dem med hur bra de kan bli på en dag körande. Jag själv tävlar i en BMW M4 GT4 nu med support av BMW Motorsport ute i både här hemma i Sverige och även i Europa. Så det ska bli roligt att se vad grabbarna kan göra idag. Vi är framme! Tjena. Vi snackar lite om dig i bilen där. Du är duktig på det. Ja, helt okej. Helt okej? Helt okej, tror jag. Nej, jag måste ha lite självförtroende. Ja, men det går bra. Ja, det går bra. Har du vunnit några stora tävlingar så då? Ja, vi när tävlar i karting då. Så vi kör hyrkart idag. Och det är inte riktigt som du tävlar i. Okej. Okay. Utan detta är mer för att folk ska kunna köra liksom för skoj. Men när jag tävlar själv i karting så var det på just den banan. Både SM-guld och VM-silver. Ja, den banan vi ska köra på idag alltså. Just den banan. Ja, okej. Men är det här typ en av Sveriges typ så här bästa banor någonting? Jag skulle absolut säga att det är Sveriges bästa banor. Det är den enda banan i Sverige som får arrangera EM och VM-deltävlingar. Okej. Utan tvekan Sveriges bästa banan. Ja, men fan vad kul. Det är nice. Men är det här som att köra liksom vanlig go-kart då, skulle man kunna säga det? Ja, det skulle man kunna säga. Principen är densamma. Bara att när du tävlar så är det mycket mer... alltså det är andra... Dels är det större motorer. Men det är även andra chassis. Det är uppbyggt på lite annat sätt så att det ska gå lite snabbare, vara lite mer finkänsligt och lite för så. Jag har ju kört go-kart några gånger innan, jag körde upp typ ett år sedan, då var det ju någon sån här grej, var vanlig go-kart grej. Men så det kommer vara lite annorlunda grejer att köra i än dem. Ja, om du jämför med tävlingskartan så är det lite annorlunda. Okej. Men vi ska säga, jag tror det blir bra ändå. Det här blir kul, det här blir jävligt nice. Ja, nu är vi på väg upp på något tak här. Åh jävlar. Det är en stor bana alltså. Ja, den är stor, man ser rätt så mycket härifrån. Det är helt sjukt. Vart har vi de farliga kurvorna då, om man får veta sånt liksom? Ja, men jag tror de kritiska kurvorna kommer att bli, som sagt, första kurvan, första chikanen där. Rätt så svår inbromsning och det går även väldigt snabbt i och med att du har hela start- och målrakan här där du samlar fart. Och där tror jag ett av de mest kritiska ställena kommer att bli. Är det alltså den här där vid... Ja, precis. Det är här, högerkurva, snabb vänsterkurva. Nej, och den bromspunkten där svenska flaggan är. Just det. Den ser jävligt skarp ut. Ja. Det är lätt att bromsa lite för sent där. Tror du alltså att vi kommer liksom ramla och grejer? Alltså... Nej då, det tror jag inte. Ramla. Nej, men alltså, med att man trillar av. Eller händer det ibland? Nej, inte trilla av. Det ska rätt så mycket till. Men det är mycket möjligt, framförallt när vi kör sen racet. Att man börjar stärkas lite med varandra, knuffa lite och då så händer det lite då och då att man,
att man kör av banan. Jo, jag vet ju att man får vänta liksom. Eller hur gör ni liksom? Om man kör av banan, ja, tänker du? Man ska inte ställa sig och gasa fortsätter då? Eller hur fungerar det på er bana? Så fort banan är fri och så fort det inte kommer bilar bakom dig, så är det bara att köra upp direkt. Okej, för jag vet att vissa har typ såhär, du måste sitta kvar och vänta. Ja. Men idag så kör vi lite latch. Ja, latch, det gillar vi. Det gillar vi när det är latch. Jag är fucking bäst på det här. Alltså det finns ingen alltså hans självförtroende är högre än någonsin. Jag vill han snackar så jävla mycket. Och det kommer att se att han är sämst av. Alltså jag har ju rekordet i CIO och sådär liksom. Barnrekord på lite ställen i världen. Kan du bara hålla käften? Kan du bara hålla käften? Kär är de vi kommer köra då? De här rackarna. Hästar, vad ligger de på? Vad är det för tryck liksom? Vad är det bara arbeta med? Just hästkraft och sånt har jag faktiskt ingen aning om. Toppfart ungefär 90 km i timmen. Så och på den banan så behöver du inte mer. I och med att start- och målrakan inte är så jättelång. Bågar som man kan hålla på och knuffa så har lite skoj. Det är kul. Ja, det är... Alltså jag kommer kaos med den där jäveln alltså. Ja, nej, jag säger det. Han har snackat så mycket skit på vägen hit så jag orkar inte det. Kan du ge 3 stycken tips som man ska tänka på när man ska köra så snabbt? När man ska köra snabbt som möjligt. Liksom. Framförallt att det går att köra mycket fortare än vad man tror. Mm. Du kan ta med dig mycket mer fart in i kurvan än vad det känns som att du kan. Ja. Håll inte på bromsen för länge utan när du bromsar så snabbt på och av. Och istället för att bromsa långt in i kurvan så bromsa gärna lite tidigare och börja rulla. Mm. Det är väl de tipsen. Så snabb broms. Man kommer se Anton och den här och bara... Mycket lär ju handla om att våga också. Fega inte. Nej. Vi kommer inte dö direkt. Nej, men du... Nej, ska jag är redo att skada mig. Men vi går och byter om och gör oss redo och kör vi igång. Kan ni göra. Ska då köra uppvärmningen kvart nu om jag fattar det rätt. Mm, precis. Och liksom känner hur det känns, liksom latchar runt lite, du vet, ja men känner hur det känns. Mm. Och sen tar vi ett litet break efter det, snackar lite, surrar. Ja, precis. Och efter det så har vi tidskörning, alltså tidskval, där det kommer vara så att 10 minuter, den som har snabbast tid kommer starta etta, andra snabbast tid tvåa och så vidare. Jag vet inte, hur får man snabbast tid då? Du kör snabbt som möjligt på ett varv. Okej. Okay. Så vi kommer kanske hinna med 9 varv och på något av de 9 varven så måste du sätta allting rätt. Jag tror jag. Var tog Anton vägen? Jag ser han precis där bakom. Han ballar ur alltså, han vågar inte köra. Nu! Det var ju sega som något annat. Oh, jag vet inte hur många gånger du slirar runt. Okay. Sorry. Hur många fel de gjorde. De körde ju fast chikana genom banan där borta. Ni ska ju köra så här. Men tyckte du stod stilla varje gång jag sa det? Fan vad du har snackat skit i onödan alltså. Det här var ju bara warm-up. Bara med, av det du såg, var that's... Ja, du snurrade ju var tredje kör. Ja, eller hur? Adrian, hur tyckte du att det var då? Nervöst. Du började köra som fan i slutet. Ja, i slutet så började du köra som fan. Inte som fan igen. Nej, men alltså det, jag har ju sånt... Händerna, fy fan vad ont jag. Nej, men det här konsekvenstänkt att saker ska hända. Och sen så i början tog det ganska lugnt och kände att den här svängen tar jag inte. Sen så flyger han förbi. Det ser så sjukt ut att han flyger förbi. Vänta, hur många gånger var det för oss? Typ 3? Jag vet inte. Något sånt kan vara. Helt sjukt. Och det är en stor bana alltså. Första gången så blev jag skitad. Vad fan var det där? Det var någon gång jag körde och puttade på det här lite. Ja. Har du ett praktexemplar på när det går för långsamt? Om man kollar på däcken här så har du börjat bygga på sig gummi. Istället för att det sliter av gummi så bygger du på sig. Och det är kort gott för att man kör för långsamt. Vems bil är nummer 5 då? Det är Minecraft byggaren Adrian. Vänta. Det här var ju ännu värre. Den här var ju värre än den. Jävlar. Ja. Det här kan inte vara lagligt. Vad säger farbror Blom det där liksom? Okej, nu är det då. Nu tävlar vi om som får bäst tid. Och den som får bäst tid nu under de här 9 eller 10 varven vi ska köra. Den får liksom stå etta. Tills finalen. Så det får sämst tid, det får börja sist. Så man vill ha jävligt bra tid nu. Så man har en bra plats vid starten till finalen. Så det här är viktigt.
Nu gör vi så. Jag tror det gick lite bättre nu än vad du gjorde på träningen. Men de andra har också garanterat förbättra sig, så vi får se. Alltså jag vet inte hur många gånger jag har snurrat runt nu. Alltså det var helt... jag åkte i gräsmattor in nu. Nu inväntar vi pappret, vi ska kolla lite tider och så får vi se vart man hamnar. Okej, pappret är på ingång. Satan! Ja. Det var jämnt. Anton 2, Samuel 3, det skiljer 9000 delar på deras... Nej, han vann! Nej! Okej, jag är trea. Vänta, vad har vi det då? Okej, och det är vår... Kolla här. Alltså, kolla här. Här är Antons bästa tid. 1 minut, 18 sekunder och 731... Ja, vad blir det? 100 delar. Ja. Och jag liksom... Nej, ja, det är helt sjukt vad det är jämnt. Ja, men nu är det ju final på riktigt, tänker vi då. Och det är 10 var. 10 var. Och nu är det bara liksom den som är... Första mål vinner. Första mål vinner, så enkelt är det. Jag tänker att jag ska ge dem lite försprång i alla fall. Jag är stensligt nu. Då var vi klara. Lite lättare än vad jag trodde faktiskt. Jag trodde de skulle bjuda upp i mer match. Men de förbättrar sig i alla fall, så det är skoj att se. Samuel är fortfarande ute och tar. Ja, Samuel har inte hunnit komma in. Ja. Vi prankade att han torskade, för han vann egentligen tror jag. Jag tror han vann, men vi prankade att han torskade. Vi prankade. Ja. Hur känns det att komma sist? Komma sist? Ja. Vad snackar du? Va? Vad snackar du? Det är ju hit. Va? Kommer sist? Lampa, ja. Jag kommer inte sist. Nej, fan också. Men jag blev ingen vinkad sista. Men boys var ändå där. Jag kanske inte vann, men... jag känner armarna, jag känner typ... bicka lite grann också såhär. Nej, alltså jag känner att jag ska spy alltså. Varför då? Nej, men alltså så illa mår jag. Nej, det här var nice. Då har vi fått resultaten. Ni gjorde bra grabbar. På en tredje plats då. Så att han har gjort bort sig lite grann. Jag såg att du körde på andra hållet ett tag. Ja. Så det kan ju vara... Det kan ju vara lite därför. Ja. Men på en tredje plats har vi Anton. Grymt. För din insats. Bra jobbat. Bra jobbat. Mamma, pappa, tack så fan för att jag är född för att göra det här. På en andra plats så också väldigt, väldigt bra framsteg idag. På en andra plats har vi Adrian. Ja, det där är bra, vänta lite. Du hade aldrig kört innan och han har kört 60 gånger sån och du kommer föran. Det där gillar jag, upp och ställ dig för fan. Jag vill också tacka mina föräldrar som vill lämna hälsning till alla folk ute att Anton är dålig. På en rätt så övertygande första plats måste jag ändå säga. Ja, det är så. Ja, men du gjorde jättebra. Snyggt jobbat, grattis Samuel, första plats. Tusen tack. Då har vi den. Snyggt jobbat grabbar. Nej som fan. Och jag vill bara tacka mig själv egentligen och tack Anton för att du snurrade runt och åkte in i gräsmattan några gånger så jag kom fatt det. Ja, men det gjorde du med. Skål på det med.